Hallå? Hoho, här uppe! Nej men, hej! Hej! Jag sitter Linnea Claesson i träd. Jag älskar att sitta i träd. Kampa med stjärnorna. Och Nörgård. Du spelar ju handboll. Mm. Har du gjort det hela ditt liv? Nej, jag började när jag var 10 ungefär. Vad är det bästa med det? Att det är så himla tufft, tror jag. Vi springer och svettas och knuffas och tränas hårt. Har du några bra knep så för att bli lite mer så vildmarksaktig? Det är väl att hänga med kompisar så att man inte är ensam. Då blir man ju tuff. Hur har det blivit så, tror du? Jag tror nog alltid att jag har varit lite så. Jag tycker alltid det är viktigt att kämpa och stå upp för andra. Redan när jag var liten och någon slogs i sandlådan så gick jag emellan och försökte vara en bra kompis. Det tycker jag är jätteviktigt, att stå upp för varandra. Och på det viset har du ju fortsatt också utöver sporten för dig. Mm. Att du också står upp för dig själv och för andra på internet. Mm. Du berättar lite om det för de som inte känner till det. Jag har ett Instagramkonto. Det heter Assholes Online. Och det är alltså liksom rumphål på internet. Ja, kan man säga. Precis. Mm. Folk som beter sig illa på internet. Ja, massa som skriver taskiga kommentarer, näthatar varann och är elaka. Då så lägger jag upp det på min Instagram och skriver mycket om det och vad vi ska göra för att vara snällare mot varandra och hur vi kan stötta varandra. Bara för att någon skrev en taskig kommentar så betyder inte det att den personen har rätt om dig, utan du vet vem du är och du bestämmer det. We will rock you, rock you. Den är bra. Det kommer ut en massa. Liksom någon idé om överhuvudtaget vad man ska göra med de här. Det känns ju som att man ska typ så här. Tjuff. Då, kolla! Det kom direkt rök och eld. Wow! Jag ska följa dig genom eld och vatten, över land och hav. Och jag påminner om det här med att ha en vuxen med sig, ja, när man eldar. En bra vuxen gärna, kanske inte någon som... En vuxen som kan elda. Det ser väldigt coolt ut. Titta, det brinner! Ja, det gör det. Brinner! High five! Nu är det verkligen sommar. Vad älskar du att göra på sommaren? Ibland hjälper jag människor på flykt. Så jag ska åka till Grekland i sommar och hjälpa människor som har flytt från krig. Du är ju världens bästa människa. Nej, det är jag inte. Jo, var får du all den här kraften ifrån? Nej, jag är bara en helt vanlig människa som har tänkt lite och kommit fram till att det är viktigt att hjälpa andra. Det tror jag vem som helst kan göra. Vi är på gång! Vi är laddade! Vi är tända! Tror ni att många tänker att för att göra något sånt så måste man vara en viss typ av människa eller personer som bara gör sånt. Men vem som helst kan hjälpa till lite. Och om alla tänker så kommer det bli så himla mycket bättre. Mm. Det är grymt. Är du redo då? Ja. Okej. Vad vill du helst ha i näsan? Va? Pärlor. Bada i pool eller ha en poolare i badkaret? Poolare i badkaret. Hela laget helst. Åh, mysigt. Ja. Och roligt. Jättekul. Vad vill du helst ska komma flygande emot dig? Flygplans rymdskepp. Mm. Har du en dröm om att åka till rymden? Ja. Det vore häftigt. Vill du följa med? Nej. Jag orkar inte. Snyggt! Kom igen! Kom igen! Kom igen.